So what is your name? My name? Yes, your name. My name is Ubuafuafua, and yet when we have Ubemugwim or SAS. Pardon? Come again. My name? Yes, your name. What is your name? Your name, I'm bad. No, my name, I'll call you. I feel you, man. Visit the Harry Venten, spela lite Dota och pusha på smeke med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spela lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spela lite Dota och pusha på smeke med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan. Spela lite Dota. I hear you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. That's more like it. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Excellent choice. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Yeah.
makes me whole. Follow your dream. I'm living the dream. I'm living the life. It's all thanks to G.O.D. Take the word from me.
Detroit!